Hej, jag heter Malin Mokonen och jag jobbar som skolkurator i Pedersöre kommun. Hej, jag heter Marianne West och jag arbetar som skoldirektör för den svenskspråkiga grundläggande utbildningen i Vasastad. Som förälder så kan man kontakta elevvården när man önskar bolla och fundera kring sitt barns utveckling, mående. Det finns ofta kanske någon oro kring barnet. Du har kanske märkt att barnet har dragit sig undan, är mera gråtmält, kanske har ont i magen när det ska till skolan eller något annat som oroar. Man ska kontakta elevvården genast man känner oro för sitt barn. Det är viktigt att kontakten sker oberoende om oron är stor eller om den är liten. Barnet kan också själv ta kontakt direkt till elevvården. Och det är bra att man som förälder har diskuterat det hemma med barnet. Och kanske också säga till barnet att man har tagit kontakt till elevvården. Till elevvårdstjänsterna, om vi pratar om det, så räknas skolhälsovårdare, skolkurator och skolpsykolog. Och det är sådana här tjänster som elever har rätt till att få från elevvården. Det elevvårdande arbetet är ju någonting vi gör tillsammans med alla som jobbar i skolan. Skolorna har sina elevvårdsmöten där också elevvårdspersonalen är med. Och de har också sina egna träffar. Väldigt bra kontakt med rektorerna, med lärarna. Och det finns för det mesta i skolorna. Och då pratar vi om att det finns något som heter generellt elevhälsoarbete. Och det är allt förebyggande arbete vi gör tillsammans med skolpersonal. Det är när vi jobbar för välmående, för trygghet och trivsel. Att vi har lektioner och vi jobbar med planer och program. Sen det här individuella elevhälsoarbetet, där är ofta vi inom elevvårdstjänsterna inkopplade. Och jobbar kring det enskilda barnet och det enskilda familjen.